Jan, är du med oss? Jajamensan, jag finns här. Du ska ju berätta om ert arbete med grundskolan och Ja, hur det har förändrats under distansarbetet här. Det stämmer bra det. Jag kommer då från Glimmingehus som finns i Skåne. Jag hoppas jag hörs bra ut till er allesammans. Glimmingehus är ni bakom mig här. Det är Nordens bäst bevarade borg från medeltiden. Och det drivs ju då av Riksantikvariet, ämbetet som jag är anställd av. Jag är jätteglad för att komma hit och träffa er via Zoom idag. Nämnde det i morse vid frukostbordet att jag ska presentera 3D-modellen för det immersiva nätverket. Va? Sa min respektive. Invasiva nätverket? Nej, sa jag. Immersiva? Vad betyder det? Så? Det vet inte jag, sa jag. Men det har någonting med datorer och teknik att göra. Så nu vet ni nivån på dem ni bjuder in till att prata. Tekniken kan jag inte, men jag tänkte berätta lite grann om hur vi har jobbat med den här 3D-modellen och hur den fungerar. Den kom då till, vi har den då fullt besökbar på vår hemsida, ska vi säga. Där man kan gå in dygnet runt och surfa runt och titta i de olika rummen och läsa annotationer och förstå lite mer om Glimmingehus. Och den ligger då i Sketchfab. Och den här kom till efter att det hölls en kurs i fotogrammetri hos oss på Glimmingehus. Det var Riksantikvarieämbetet som ordnade det. Den hölls i 3 dagar och då fick man ju liksom grundmaterialet till att göra en modell för hela borgen. Sen har man ju varit tvungen att göra kompletteringsfotograferingar och liknande, men så var det alltid. Men sen liksom hade vi den här modellen efter ett tag när den var sammanbyggd och klar. Och vad skulle vi göra med den då? Det krävdes ju lite fundering och tankearbete. Men jag tror tillsammans med Viktor Lindbäck på ämbetet så gjorde vi ett test helt enkelt. I ett av rummen så letade vi ut alltså vilka punkter skulle vara intressanta i det här rummet att belysa lite mer. Ja, man kunde hitta några stycken och sen så skrev vi annotationer till det och översatte till engelska och gjorde ett prov och sa att ja, men det här fungerar ju jättebra. Vi skulle kunna göra hela borgen besökbar på detta sätt. Så kommer vi in i början på 2020 och då startar vi upp ett samarbete med 2 stycken studenter på högskolan i Visby, Jonna och Pernilla. Och de gör sedan ett fantastiskt enormt stort arbete där de går igenom hela borgen och skriver annotationer vad som kan vara viktiga grejer att belysa och titta på. Så att alla de här modellerna blir besökbara, 12 stycken modeller över 12 olika rum och även extra rum. Och då är vi framme då i mars 2020 när detta börjar, deras arbete börjar. Och samtidigt då så står vi inför någonting helt annat på Glimmingehus. Då står vi inför att ha en skolsäsong som ju inleds i maj oftast. Vi har ungefär 8000 besökande elever vanligtvis. Men nu var det ju pandemi så att det bokades ju av hastigt och lustigt. Och då började vi fundera, vad ska vi göra? Vad ska vi ta oss till? Och då sa vi ställer om verksamheten. Vi börjar istället att hålla en livesänd medeltidslektion med skolklasserna. Så vi spelade in 6 stycken filmer om medeltiden med då olika teman som är kopplade till läroplanen. Och sen så livesände vi från Studio Brygghuset. Då livesände vi på det här sättet att vi kunde visa en fysisk borgmodell som vi har på plats där. Och sen så hade vi en lektion där man fick välja 3 av de här filmerna som vi visade. Och sen så hade vi lite diskussion kring det. Och under 2020 så hade vi 27 sådana livesända lektioner. Så att det är någonting vi kom igång med på ett fint sätt. Och som vi var väldigt, väldigt glada över att det gick att göra. Och vi kunde ställa om verksamheten. Men framåt slutet på året så blev ju modellen klar. Och nu tänkte jag att vi skulle faktiskt börja titta lite på den. Kan väl vara läge att göra det, eller hur? Och då ska jag bara göra så här först så att jag får rätt för mig här. Så hoppa lite fram och tillbaka för att ursäkta mig här. Vi har den där. Ja. Och då
ser det ut så här om vi går in i Sketchfab och börjar titta. Titta lite på er också. När vi fick den här modellen klar då, så kunde vi gå ut till skolan och erbjuda ett nytt sätt att arbeta. Att vi kunde presentera platsen via 3D-modellen och sen haka på de här filmerna som jag nämnde tidigare. Och då brukar vi ju inleda lite exteriört, så här ser ju borgen ut utifrån. Och här, om ni besöker modellen, så kan ni kika på de här olika annotationerna och klicka på dem och få upp information. Men när vi visar så brukar vi alltid dölja dem så länge. Och sen så kan man då se själva stenhuset från slutet på medeltiden, och jag sitter då här inne, så att jag finns inte riktigt i närheten. Men vi ska väl ta och gå lite närmare, tycker jag. Vi kan väl gå och segla in på borggården. Ska jag säga, när den här kursen hölls i fotogrammetri så var det ju fortfarande snö på marken. Så det är alltid snö i modellen på utsidan. Det får vi ta. Här är en bra samlingspunkt. Och här kan vi då välja faktiskt att titta på en av de här annotationerna. Och det är stentavlan ovanför dörren. Jag ska bara kort visa upp den. Här finns lite informationstext, och vill man då se stentavlan lite mer så kan vi förstora upp den så här då. Och där nämns bland annat riddaren på Glimmingehus, Jens Holgersson. Ovanför honom står här då att här la jag första stenen i grunden på denna byggnad 2 maj 1499. Han är flankerad av sin första hustru Holmiad Brahe och andra hustrun Margareta Trolle. Jens och Margareta som bodde på Glimmingehus. Men vi tar väl också och går in, tänkte jag. Det kan vara läge för det. Vi ska bara titta lite till här ute först förresten. Låt mig glömma det. För att det finns ju fördelar faktiskt med att ha en modell också. Att komma på platsen är ju alltid jättetrevligt. Men till exempel så kan man ju kika lite grann på hur ser det ut uppe på taket. Och vad ser vi här uppe? Vad är det som finns uppe på tinnen? Jo då, det är mycket riktigt ett lejon som står där och kikar ut mot havet några kilometer bort. Så är det. Vi tar väl och går vidare i själva borgen, tycker jag. Vi släcker ner den. Har vi nästa modell. Om vi då vill ta och gå in, så kan vi kika in genom den öppna porten. Och här inne då ser vi trappan upp i borgen, enda vägen in. Och ville man då anfalla Glimmingehus, då var det här man måste ta sig in genom denna. Och här finns en del fällor. Vi kan ju lägga oss ner på marken och titta upp till exempel de första dödsfällorna som kunde drabba en. Här ser vi då när vi kikar upp platsen för ett fällgaller som kunde hissas ner. Och även här ett skållhål där man kunde hälla då kokande olja eller något annat otrevligt i nacken på en fiende. Och vi kan ta och fortsätta och gå upp för trappan, och så ser vi då att svänger om lite hastigt, men då tar vi och tittar ner så vi vet var vi kommer ifrån, eller hur? Där nere kommer vi ifrån. Och här uppe har vi då skottgluggar. Här har vi en så att man kan bli skjuten i nacken. Vi såg ju också att vi hade här, va? Ett par skottgluggar. En och hoppsan. Och två. Så att det här är några exempel då på hur man kan visa den här 3D-modellen, och som vi också går och gör med skolgrupperna. De får ju ett smakprov precis som ni får nu då. Vi tittar i 10 minuter kan man säga på borgen och tittar på en del olika rum. Det är inte precis som vi gör nu alls, kan vi säga, men i alla fall ett liknande sätt. Den här 3D-modellen låg då klar i december 2020, och vi kunde gå ut till skolorna i början på detta året. Och det här fick ju ett otroligt genomslag. Så att från 3 februari kan jag säga, så har vi hållit såna här livesända visningar varje dag. Vi har haft över 100 stycken och matat igenom bra bit över 2000 elever så här långt. Så att det har varit ett helt otroligt bra sätt. Och för oss är ju det så pass smidigt, va? Därför att vi når ju nu ut på ett helt annat sätt än vad vi kan göra annars. Vanligtvis så är det ju så att de som kommer till oss på skolresa, det är klass 3 som åker på den så kallade Skåneresan, där man åker runt i Skåne och besöker olika platser, och där är det vanligtvis att man kommer till oss. Men årskurs 3 har inte läst medeltiden, så att det är liksom av lite begränsad nytta för dem.
Men de vi når nu, det är ju de som håller på att läsa medeltid precis just nu. Vi når dem direkt in i klassrummet. Och de kan ställa frågor till oss, vi kan hålla en lektion med dem och vi släpper liksom Glimmingehus-temat och istället kan prata medeltid och viktiga teman som rör läroplanen där. Och vi når ut då i hela landet, vilket ju är superkul. Vi har ju varit en regional angelägenhet så här långt, och är ju fortfarande till stor del, men i alla fall. Så att vi har haft skolor från Piteå ner till Trelleborg då, som har varit med om såna här lektioner hos oss. Det rummet vi har kommit in i nu, det är Borgstugan. Detta är kanske ett av de mer representativa rummen då som finns på Glimmingehus. Där riddare Jens har kunnat sitta ner och äta med sin personal till exempel. Här har soldaterna kunnat använda det här som någon typ av samlingsrum. Här har man kanske till och med kunnat hålla domstol. Den så kallade gårdsrätten kunde utövas. Om någon hade stulit mat i köket eller något, så kunde man döma utstraff vid stenbordet, som ju är en sån symbol för gårdsrätt som fanns vid den tiden. Och här kan man då belysa olika saker. Man kan ju till exempel prata om att det är ju ett vackert tak här. Det är ju fina valv slagna i taket där ringarna sitter kvar fortfarande med där ljuskronorna en gång har hängt. Och att den här rummet då har värmts upp via en hypokaust, en värmeledning ifrån de stora bakugnarna i källaren. Och här har då kommit ut varmluft här uppe i taket. Varmt det här rummet då. Detta är ett arbetssätt som vi fortsätter med även efter pandemin. Det är ju solklart för oss, och vi är ju superglada att vi har lyckats med detta och har haft den här modellen och tillgåvan. Det är helt otroligt. Så att vi jobbar ju med ett nytt upplägg inför hösten. Vi kommer att fortsätta visa 3D-modellen såklart. Men vi kommer också då att spela in nya filmer, för de gjordes i ganska stor hast kan vi säga i början på förra året. Så att där kommer vi behöva lite bättre filmer. Det kommer dessutom en ny läroplan eller kursplan i historia framöver. Då tittar vi på den så att vi ligger rätt i tiden. Så att vi kommer att släppa ett nytt upplägg då framåt hösten. Sådär. Det här är ju en rumskarta som man kan se också på vår hemsida, och den brukar vi använda för att kunna växla tillbaka med skolbarnen hela tiden så man vet var man är. Vi har ju först gått in nu via trappan där vi samlades först, och sen har vi varit uppe i den här Borgstugan. Jag tänkte vi skulle ta och hoppa upp kanske något snäpp till här uppe och komma upp i, släcka ner den, komma upp i Frustugan som ligger en våning upp här. Då Margareta Trolle säkert höll till frun i huset. Den här modellen, den har vi ju också lagt på plattor. Som tanken var att vi skulle kunna redan i år lämna ut till besökarna. Så att de kunde liksom guida runt sig själva. Som ett alternativ till en visning. Att man kunde gå runt och klicka på de här annotationerna och lära sig om borgen och sådär. Men det märker vi ju nu när vi börjar jobba med dem. Att De plattorna funkar inte bra nog för att lämna ut till besökare. Modellen ligger i och den är fullt besökbar, men den är inte säker nog. Det är faktiskt farligt, för att det kräver att man liksom måste köra modellen upp och ner för trappor och kunna styra med två händer. Då kan jag säga att ger man sig på det i våra höga, ni såg tidigare hur det såg ut, höga stentrappor, så är det direkt farligt faktiskt, särskilt om man sätter det i händerna på ett barn. Ja, Jan, jag tänker att du har några minuter kvar så vi inte kommer för mycket efter. Nej då, det är lugnt. Jag ska avrunda här nu. Ja. Så att plattorna kommer vi att utvärdera nu under försäsongen och sen kunna jobba vidare med en ny version till nästa år istället. Och det finns ju en sak till som jag gärna skulle vilja visa. Det är ju framtiden då, om man tittar på det imaginära. Det var tänkt att jag skulle göra det. Och då så finns det ju den här saken som jag ville lyfta upp, och det är ju att vi skulle vilja ha två versioner. Den ena versionen är ju den ni har sett nu, den här, så här ser borgen ut idag. Men det är klart att vi skulle givetvis vilja möblera borgen också. Vi skulle vilja kunna lägga in en version där man växlar från nutidsmode till furniture mode för att se hur kan det här rummet ha sett ut när det begav sig, möblerat och behängt med draperier och liknande, vad heter det, bonader och sådär.
som man får utgå ifrån bildmaterial från tiden. Så att det är ju en framtida tanke som vi hemskt gärna skulle vilja utveckla och göra. Och då känner jag då som verksamhetsledare för en sån här verksamhet att det är viktigt att samtidigt göra liknande saker fysiskt. Alltså att i något av rummen verkligen möblerar man upp med tidsenliga möbler. Så att man inte bara växlar över till den här delen med att ha det i en datorvärld. Men också göra det fysiskt så att man jobbar med båda spåren samtidigt. Där tänkte jag tacka så mycket. Hoppas jag inte drar över för mycket på tiden.